I söndags vann hon Prix d'Amérique. Visade att hon är en världsstjärna. Men det är ett mirakel att hon existerar, lever och tävlar. I Västergötland på Alebäcks stuteri hos Peter Björnsson finns Attila L, mamma till Queen L. Attila L bröt ena frambenet som treåring. Att läka hästben kan vara lika svårt som att sätta tillbaka huvudet på en halshuggen. Stig H. ringde ägaren Tore Larsson och berättade den bedrövliga nyheten. Men sa också, försök rädda henne. Hon är en racermaskin. Professor Harry Pettersson på Veterinärhögskolan utförde miraklet. Attila L. klarade sig och kunde nu betäckas. Att transportera henne långt var inte att tänka på. I närheten fanns hingsten Crown Tron och det avgjorde. Resultatet blev Queen L. Men historien är inte slut där. Pappan Crown Tron dog för 6 år sedan. Efter honom fanns kvar 10 strån med fryst sperma. Tore Larsson ville oerhört gärna ha ett helsyskon till Queen L. Han bjöd högt, blev ägare av ett strå, men Attila L blev inte dräktig. Något helsyskon till Queen L får vi aldrig se. Men ett halvsyskon blir det. Attila L är nu dräktig med Napoletano, elitloppsvinnaren från 1989. Världens förnämsta travlopp har kommit i händerna på världens förnämsta körsvän och travtränare. Stig H. Johansson vann i Paris Prix d'Amérique med nästan 3 miljoner kronor i första pris med hästen Queen L. Och Stig H. Johansson var vid hemkomsten till vardagstravet på Solvalla den första att erkänna att han gick i någonting som närmast liknade ett segerrus, trots att han var tvungen att ta itu med alla vardagsbestyr. Vardagsbestyr som inte var helt lätt att sköta om, för raden av gratulanter har aldrig varit längre och aldrig har någon firats så intensivt på Solvalla som Stig H. Johansson gjorde efter hemkomsten. I vinnarcirkeln stod gratulanterna i kö för att få överlämna sina presenter. Och bland publiken räckte inte 296 flaskor champagne till alla som ville skåla med vår största champion. För Stig H. Johanssons del så betyder det här att hans största seger var i hamn. För visst var det här ett lopp som Stig H. Johansson eftertraktade mer än alla andra. Ja, det är klart att det här går ju utanpå allting annat i min karriär. Och det är sånt man drömmer om när man börjar jobba med hästar. Och den drömmen blir ju starkare ju längre man jobbar med det. Och som för min del då haft bra hästar hela tiden och även var med och provat några gånger, så känns det ju fantastiskt att få vinna loppet naturligtvis. Att det blev just Queen L som blev den här hästen då som lyckades i Prix d'Amérique, förvånade dig? Nej, hon är väl den som har haft de bästa förutsättningarna, tycker jag, av de försök jag har varit med i. Och nu var heller inte de franska hästarna så bra som de har varit kanske. Jag tänker då på Orasi och Tenor de Bonne, han var bra det år han vann och så vidare, va. Men jag tycker att hennes prestation i alla fall är 5-stjärnig, så att hon har ingenting att be om ursäkt för. När åkte du ner till Paris inför loppet? Jag åkte på fredagen. Hur var förberedelserna? Gjorde du någonting annat? Du har ju varit i Frankrike, du har haft hästar som har vunnit där, du har kört lopp där. Gjorde du någonting annat nu? Nej, vi har förberett henne lite annorlunda. Helt och hållet inställt på, med siktet på Prix d'Amérique. Jag började då, så fort vi kopplade av henne i höstas, så var tanken att hon skulle vara på topp till Prix d'Amérique. Och det enda som störde de ritningarna lite grann, det var att de pratade om att det var då förkylning i Paris och på Grobba speciellt. Och
vi vågade inte skicka ner henne så tidigt som vi egentligen hade planerat att göra. Men nu var det perfekt i alla fall. Hon gick ner veckan innan Friedebel Chic och fick ett helt perfekt lopp som genomkörare där. Och sen var hon helt på topp igår. Jag har ju sett Friedebel Chic här nere, och om vi inte ska föregripa allt för mycket så påminner de här loppen ganska mycket om varandra. Nej, det tycker inte jag. Det var ett helt annat tryck i det här loppet, och här bjöds det inte på någonting. Så fort jag försökte avancera så gick man ut och svarade, och väl sent gjorde man det också. Det hade jag ställt in mig på, så det var ingen överraskning. Och hon fick ett hugga väldigt långt ut i spåren. Ska vi kika på bilderna, för att det här är ju någonting alldeles fantastiskt. Vi har hela loppet och en start som vi här på Solvalla knappast skulle godkänna. Nej, men den här starten är ju så här alltid, och jag har ju kört några gånger så jag vet ju hur den är. Däremot kan man ju inte ta en chans med Queen L, för att hon är alldeles för liten och klen och också inte helt stabil i startögonblicket. Så att jag vänder bakom hästarna här mitt i smeten ungefär, och ja, hon kommer iväg ungefär som jag förväntar mig. Och ja, sen har hon ju som sagt var nästan hela fältet att runda, och det är ju strångt. Hon har ju mycket franskt i sig, men till och med för att vara en fransk är så hon ovanligt långsam. Ja, hon har ändå övat upp sig en del det sista året här, tycker jag. Och blir det startbil nu så har hon faktiskt möjlighet att vara med på hyggliga positioner från början, det tror jag. Zico, den tysk-kanadensisk-amerikanske Europamästaren, tog ledningen men avlöstes här av hemmahästen As Duclos, som med nummer ett har övertagit ledningen. Tidigt avancemang från såväl Ursula de Croix som Tenor de Bon. De här båda sistnämnda tillhörde favoriterna. De är tidigt där framme. Oroar det dig? Ja, det här är de hästarna som har mest pengar och mest meriterade också. Och det är klart, Tenor de Bon trodde jag skulle vara farlig den här gången. Nu får han ett väldigt tungt lopp här, och det var väl tacksamt för våran del naturligtvis. Sikom nummer 10 har alltså fått lite draghjälp här, men han verkar inte helt stabil den hästen. Han flingar och vinglar och far. Han får ju av alla de som är med i främre träffen här det absolut bästa loppet. Han pullar lite grann, och det är naturligtvis inte riktigt hans distans, det är 2,6 eller. Men 300 kvar så var det väl den att slå, tyckte jag såg ut som. Och 200 kvar så hade han ju också en klar ledning, men det löste sig. Hur långt är ni i loppet nu? Vi ser dig längst, vänster bildkant, femte häst i tredje spåret. Ja, vi är nere i lägsta nivån nu så att säga, och på väg in på långsidan där uppförsbacken börjar. Då börjar du ett stadigt avancemang. Ja, då går hon i fjärde spår här nu, och jag lite senare kommer upp till Borasi som var favorit i loppet, så svarar han ut mig sent, och sen fylls det på med en häst i rygg på honom direkt, så att jag får ingen draghjälp där heller. Borasi är nummer 6, och vi ser vi skymtar en blågul klädd kusk längst ut i spåren här alltså. Och det här är ju magnifika bilder, det är hur många spår som helst där. Ja, det är fina bilder som sagt var. Och längst ut så ska vi alltså hitta Stig och Johansson om en stund. I det här läget så är du på väg upp på utsidan om Borasi, och går det att stänga in någon i sånt här läge? Nej, det går inte. Han kör ut bara precis när han tycker att det passar honom. Och som sagt, det får man vara beredd på. Man kan inte hoppa och trycka emot, speciellt inte med Queen L som är lite vansklig i sig själv. Så det gäller att hon håller tempot och att man håller henne på benen. Vi är i sista kurvan nu alltså, och längst ut då Queen L innanför den Borasi. Här kommer också Kit Lobel med en ganska nyttig spurt precis när man svänger in på rakan här. Men ja, ta oss till målstigen. Ja, här är ju Zikov då i klar ledning, och ser ju lite marigt ut att kanske komma ikapp honom, men ungefär 100 meter före mål då tycker jag att det är helt klart, och sista 50 meter om mål då var det bara att hålla i sig. Nummer 5, Ukir de Chem, spurtar väldigt bra till andra platsen, men något egentligt hot mot Queen L fanns inte. Nej, det var väl hon själv då som skulle ha kunnat hoppat sista biten. För man är aldrig riktigt 100 på henne för hon är i mål heller, men som sagt var det tur man får på våran sida den gången. Hur pass nära
maximum kunde du köra det här loppet? Hon är lite vansklig. Några gånger har du begärt för mycket som svarar med galoppet. Ja, jag hade satt mig för det på förhand här att stod jag vägde så skulle jag ta en chans för att det fanns inget hedersamt andra pris utan det var vinna eller försvinna den här gången. Och en segergest som är värdig en vinnare i Prix d'Amérique. Det ser väldigt trevligt ut. Spöet åker all världens vägar. Ja, man lär sig utav svenska kollegorna här att uppföra sig lite mer publikvänligt och det hoppas jag att de uppskattar då. Det var gott om publik och det var ingen som hade någonting emot att det blev en svensk seger. Det var det säkert, men jag tror ändå att fransmännen tycker om den här typen av hästar som är tapper och tål att gå hela vägen. Hon är ju en typisk fransk häst på det viset och många kollegor uttryckte beundran över hennes verkliga mod också. 2,8 miljoner i nya kronor till stallringen Tore Larsson. Ja, det är naturligtvis något som man kanske inte tänker sig alldeles mycket på just det här läget, men det är ändå en fantastisk prissumma också. Det är personligt rekord för stallet vad gäller ett lopp antar jag. Ja, det är det säkert, ja. Hur påverkar den här vinsten förhållandet tror du nu? Kommer det vara lättare för svenskar att få vara med och tävla på vinsten? Kommer vi att få se mer segrar där, tror du? Ja, det är svårt att säga. Det skiftar ju lite grann det här kvaliteten på hästar från år till år. Det är inte säkert att vi har någon häst som duger på ett antal år. Samtidigt så kan det komma någon mer som duger också. Det är omöjligt att säga om nu tycker jag. Jag tror inte att själva den här segern påverkar möjligheterna för oss att komma ner och tävla. Eller. Men däremot så hoppas jag att det är en höjning för svensk transport överhuvudtaget den här segern. Ja. Personligen för Stig och Johansson? Ja, det är klart. Det är en fantastisk upplevelse. Det går inte att beskriva i ord. En seger i Prix d'Amérique kommer inte av en tillfällighet. Stig och Johansson är mycket, mycket grundlig i alla sina förberedelser och hans sätt att jobba lämnar ingenting åt slumpen. Vi har gjort ett porträtt på Stig och Johansson som beskriver hans arbetsvecka. Se och ta del av varför Stig och Johansson är den största. Han vill inte se till att Geisingen kommer ut. Men nu kör han för det är J.R. Broland som kommer den enormt fort. 100 meter kvar är det Napolitano med grepp. J.R. Broland är tvåa, Geisingen är trea. Det blir en stor dag för Olle Gopen då. Nummer ett, Napolitano, Stig och Johansson i mål där. Före J.R. Broland och Geisingen. Det andra kanske då sparka fotboll och hitta på andra ja, lekar och sånt som man gör när man är i den där åldern. Då kunde jag sitta i spiltan hos en häst och pyssla om det. Jag tyckte det för mig gav det oerhört mycket mer än att göra någonting annat. Talang och känsla räcker inte för att bli en stor idrottsman. Det krävs mer vilja, målmedvetenhet, disciplin och en förmåga att uthärda det gråa slitet enformigheten. För så är vardagen bakom rubrikerna och segerjublen. Det här är travtränaren Stig-Henry Johanssons vardag. En vecka i hans liv och den börjar här hemma på gården utanför Stockholm.